Varför ska mitt kaffe vara färskt? Tittar du ofta på vilken dag brödet är bakat, eller bäst före när du handlar mjölk? Det gör i alla fall jag. Men för 6-7 år sedan så letade inte jag efter rostdatum när jag köpte kaffe. Sen åkte min fru Juliana och jag till Costa Rica och för första gången i våra liv så drack vi precis färskt, nyrostat kaffe. Det var något som var helt nytt för oss. Man kan säga att det var en uppenbarelse. Hade vi inte gjort det så hade våra liv sett helt annorlunda ut än de gör idag. För det ledde till att vi startade kafferosteriet Koppar. Det blev liksom vår livsuppgift att få fler att upptäcka att kaffe också är en färskvara. Precis som alla andra livsmedel, allt annat vi äter och dricker, så smakar kaffe godast inom några veckor efter att det har rostats. För direkt när vi tar ut kaffet ur vår rostmaskin på rosteriet, precis då så börjar smakerna och aromen att brytas ner. Hos oss på Koppar följer vi hur kaffet utvecklas dag för dag för dag efter att det har rostats. Varje dag! Och vi har kommit fram till att kaffe oftast smakar som allra bäst 4-6 dagar efter rostning. Och för någon som älskar kaffe känns det ju självklart att alltid välja bästa tänkbara smak. Egentligen är det ganska självklart. Om du köper en riktigt fin espressomaskin och fyller den med fint nyrostat, färskt kaffe, så kommer du kunna utvinna alla aromer och smaker ur bönorna och få ett riktigt gott resultat. Men om du fyller bönbehållaren med ett kaffe som inte är så färskt, då är det torrare och vattnet rinner liksom snabbare igenom under Då hinner helt enkelt inte alla smaker utvinnas ur det malda kaffet och kaffet blir platt, tappar smaker och aromer. Men för att förhindra det här kan du på en riktigt bra espressomaskin välja att mala kaffe lite finare. Frågar du mig så skulle jag hellre rekommendera att du väljer ett färskt kaffe av hög kvalitet redan från början. Och på så vis så slipper du liksom pilla på alla inställningar i onödan. Du får ett mycket mer smakrikt och nyansrikt kaffe. Jag tror att man kan dra en liknelse med vin här. Du har kanske favoriter som du alltid dricker eller så väljer du husets vin. Men om du får prova ett vin som är utvalt av en skicklig sommelier så kommer du upptäcka nya smakvärdar och aromer som du inte tidigare noterat. Nyrostat kaffe kan ge dig ungefär samma smakupplevelse. Det var precis som för Juliana och mig när vi var i Costa Rica. Prova gärna Siemens kaffeguide, som du hittar i länken här på sidan, så lyfter jag fram förslag på den kaffesort som passar dig bäst. Det här kommer bli kanon!